Tjena, då är det. Idag är det söndag den 2 juli 2023. Jag är ensam idag, ingen Loke. Men jag ska till Grimmeton igen. För idag kommer de att försöka starta Alexanderssons högfrekvenssändare. Och sen de kan skicka 2 meddelande idag. En vid 11-tiden och en vid 13-tiden är för mig. Så nu är klockan 8:20 någonting. Och jag paffar till Grimmeton helt enkelt. Vi får se vad bilen säger. Kollar vi vilken väg bilen föreslår. Grimmeton. GRIMETON World Heritage Grimmeton Radio Station. Grimmeton. Det tar en timme att köra dit. Och vi är där 9:22. Perfekt. Jag kanske stannar och laddar lite på vägen också. Vad har vi för laddstationer på vägen? Varberg. Vi stannar på och laddar på Varberg en liten stund först. Och sen går vi till Grimmeton. Då kör vi! Man börjar med att koppla in adapter i kontakten på kabeln. Klack. Så trycker man på lilla knappen. Öppna sladdporten. Och koppla in i bilen. Mörkblå betyder kommunicerar med station och grön blinkande betyder ladda. Man kan få en indikation på vad man har för state of charge med hur intensivt den blinkar. Blinkar det fort så är det låg, blinkar det långsamt så kommer man närma sig 100%. Och fastsken betyder färdigladdad. Och nu börjar stolpen slåsa. Laddar 96 kilowatt. Grimmeton, nu vill vara där klockan 10. Det tar bara en kvart så att jag hinner ladda en stund. Kanske ta en promenad i det fina vädret. Och här på Varberg så håller de på att installera fler laddare. Och det verkar som det är laddare som är avsedda för lastbilar. Det är suveränt. Varberg blir en laddningsknutpunkt kan man säga. Där har vi Tesla Superchargers depåstation. Där borta har vi 9 laddare och deras batteribyte. Verkar inte som ledningarna är långt borta. Spännande i alla fall. Och vem som inte kommer här, en björn, Tesla-björn, jag måste gå och hälsa på. Nu blir jag förstås lite extra glad att träffa Tesla-björn.
in person. Han håller på att testa någon kinesisk bil där och jag håller på att ladda. Så det är jättekul. Så bara hej lite kort, för han var förstås upptagen med streamning och allt. Men lite roligt i det i alla fall. Men nu är det dags för oss att gå vidare. Om vi ska hinna till Grimmetom till klockan 10. Så då stoppar vi laddningen och så kör vi vidare. Klick. Nu ska vi se, björnarna håller på att testa någon Jung någonting HS. Vad det nu är för något. Spännande. Vattenkylning. Radiosändare på Grimmetom är konstruerad av en svensk ingenjör, Ernst Alexandersson. Han är ganska okänd i Sverige, men han är mycket uppskattad och respekterad uppfinnare i USA. Stationen i Grimmetom innehåller två lika men spegelvända sändningsutrustningar som kördes växelvis ungefär en månad i taget. Den nya telegramförbindelsen visade sig mycket stabil och tillförlitlig och nästan allt telegramtrafik från Sverige till Nord- och Sydamerika förmedlades via Grimmetom och dess maskinsändare. Alexanderssons alternatorn är hjärtat i långvågssändaren. Sändaraggregatet består av tre delar. En drivmotor, en kuggväxel och en högfrekvensgenerator. Och allting är placerat på ett riktigt stort stålfundament. Drivmotor är en asynkron motor på 500 hästkrafter. Datorn är lindrad med två fas, vilket är ganska sällsynt. Men det är det som gällde i USA på den tiden. Och USA kör fortfarande två fas på elnätet. Vi har tre fas i Sverige, så man behöver en transformator för att få fram tvåfas el. Sen har vi kuggväxeln. Det är en växellåda som används för att successivt öka rotationshastighet till gånger 3. Så när motorn snurrar ett varv kommer generator att snurra 3 varv. Högfrekvensgenerator är mycket speciell. Den är byggd för att generera en frekvens på 17 200 Hz. Det är en extrem hög frekvens för en roterande maskin. Generatorns rotor är en stålskiva på 1,6 meter i diameter och med en bredd på 7,5 cm vid periferin. Det finns 488 spår som är utfrästa i stålskivans periferin. Utfrästningarna är fyllda med mässing som är ett omagnetiskt material. Det magnetiska flödet alstras av en fältlindring som ligger utanpå statorn. Luftgapen mellan rotorskivan och statorn är mindre än 1 mm. På statorn finns sammanlagt 64 ankarlinningar som fångar upp variationerna i magnetfältet som uppstår när magnetisk stål och omagnetisk mässing växelvis passerar genom magnetflödet. Högfrekvensgeneratorn kan producera upp till 200 kW, men numera magnetiseras inte maskinen så hårt. För dagens sändning är generatoreffekten ungefär 80 kW.
Ah, sådär, jag är tillbaka till bilen. Helt otroligt, helt fantastisk. Vilken maskineri, vilken kunskap redan på 1920-talet. Omvandla trefas till tvåfas. Manipulera magnetfält. Alltså det är helt otroligt. Och det här med resistans och vattenledningar. Och, ja, det är så imponerande. Alexanders förening erbjuder också utbildningar och även nybörjarutbildningar. Det kan vara något för mig. Det är helt otroligt. Jag ska nog kolla vidare på det och se om man kan lära sig mer av de där teknikerna. Helt fantastiskt. Tillbaka till Varbergs laddare en liten stund. Ladda lite och så hem. Tack ska ni ha för att ni följer mig. Och vi ses i nästa video. Ha det bra. Hej då.